handikappad? Tyvärr inte. Tyvärr så kan ingen berätta för dig om en mejlixar. Jag förstår inte. Med hjälp av dessa piller. Om du väljer det blå piller. Så kommer... Om du väljer det blå piller. Ge mig den. Om du väljer det... Om du väljer det blå pillret. Kommer du att vakna upp hemma. Och inte komma upp någonting. Men om du väljer det röda pillret. Kommer jag visa dig sanningen om Matrix. Och den värld vill jag bli. Och du kommer utforska det djupa kaninhålet så att säga. Jag är ett val. Ut med händerna.